En person är gripen efter att en kille i tonåren knivskurits i Mölnlycke utanför Göteborg tidigare idag. Ja, klockan var strax efter klockan 2 när en kille i nedre tonåren knivskars i Mölnlycke utanför Göteborg. Den här killen vårdas nu på Sahlgrenska universitetssjukhuset med allvarliga skador, men hans tillstånd bedöms vara stabilt. Enligt de senaste uppgifterna ska en jämnårig person ha gripits misstänkt för det här dådet. Personen greps vid 3:30 idag i en bostad, och detta efter att polisen sökt med bland annat hundpatruller efter den misstänkte gärningsmannen. Och nu är den här personen alltså gripen misstänkt för mord alternativt dråpförsök. På plats på den här brottsplatsen befinner sig just nu vår utsände Jonas C. Andersson. Jonas, berätta, hur är stämningen på platsen just nu? Ja, det jag måste säga, det är väldigt lugnt här. Här står ett par poliser en bit bakom mig, och just nu håller avspärrningarna, som man kallar det. De väntar på teknisk personal från polisen som håller på att lasta sina bilar in i Göteborg. Det kan mycket väl vara så att de redan gjort det och är på väg ut hit. När jag pratade med dem för en stund så sa de att de väntar den här tekniska personalen som ska genomföra undersökningen inom en timme. Här är några personer som har kommit fram till mig och frågar vad som har hänt. Här är en del som är oroliga. Det är ett ganska vanligt bostadsområde runt omkring här. Så att, ja, det är väldigt lugnt på platsen, ganska få personer. Men man märker att det finns en viss oro. Vi ser att det är avspärrningstejp bakom dig. Det här området som är avspärrat, vad är det för ett område? Vad finns innanför avspärrningarna så att säga? Ja, om man tittar bak här, det som jag har spärrat är närmst mig en cykel- och gångväg. Innanför det en skogsdunge som har blivit avspärrat då. Poliserna som står ungefär 40 meter bakom mig här då står och håller detta. De sa att det kommer sannolikt vara avspärrat ganska länge, lång tid under kvällen här. Men som sagt, en skogsdunge och en cykelväg som är innanför de här avspärrningarna. Exakt var det här dådet har skett, det vet jag inte. Det kunde polisen inte tala om för mig när jag pratade med dem alldeles nyss. Vet du vad polisen och deras tekniker kommer söka efter det här sen under dagen? Det vet jag faktiskt inte. De poliserna som står här just nu, de anlände ganska nyligen. De är baserade i Mölndal, i närheten här av Mölnlycke. Exakt vad det är de ska leta efter och hur de ska jobba, det kunde de inte berätta för mig just nu. Det som jag har kunnat se innanför avspärrningarna är någon typ av tygstycke. Jag har inte kunnat se vad det är för någonting. Det ligger här precis bakom mig in till cykelbanan. Men om det är relaterat till det här brottet eller inte, det vet jag faktiskt inte. Den här pojken som är skadad då, vad vet vi om hans skadetillstånd? Det senaste jag har hört är att han som sagt är inne på sjukhuset, ska vara ganska allvarligt skadad. Exakt graden, det vet jag faktiskt inte. Och den här, det är ju en gärningsman som har gripits. Har polisen sagt något mer om ifall de har någon relation de här två? Nej, de som jag pratade med här bak i alla fall, de priserna som är på platsen, kan inte tala om någon sådan information för mig här nere. Det känner de inte till. Om andra poliser vet det här, presstalesmän och så vidare, så kan det mycket väl vara. Det är ingen information som har nått mig här nere på platsen ännu. Oj, nu sprakar det lite där i mikrofonen. Jonas C. Andersson, du är ju på plats vid den här misstänkta brottsplatsen. Du ska fortsätta arbeta, så jag lämnar dig där. Tack för att du var med oss. Jonas C. Andersson, alltså vår utsände från GTs redaktion.